Salomonsson. Ny match på söndag mot Örebro, men om vi tar senast mot Halmstad först, vad säger du om den matchen? Nej, det blev inte som vi hade hoppats på, med en poäng och prestationen som inte var tillräckligt bra. Vi går ut bra, börjar bra första 15 och trycker ner dem lite och är aggressiva. Sen resten av matchen är lite sådär, tycker jag. Men vi skapar tillräckligt för att kanske ha 2-0 där, och 1-0-ledningar är bräckliga. Och det vet vi om på hemmaplan framförallt. Många gånger i år vi har lett med 1-0 eller och tappat liksom. Så att, nej, men det var då liksom. Och det är fredag idag och det är söndagsmatch nu, så att det är det man får blicka på. Det är Örebro som väntar borta. Vad kan vi säga om dem? Bra lag, bra tränare tycker jag. En erkänt duktig tränare. De har bra spelare och vissa spelare som är i form som vi får se upp med. Så att Örebro på Bern Arena är alltid en tuff nöt att knäcka. De är skickliga där. Så vi senast nu när de slog Norrköping med 4-2, som är ett bra resultat. Så att, nej, vi måste åka upp dit och göra en bra prestation. Hemmaspelet, visst, det inte varit några förluster, men det har varit mycket kryss. Bortaspelet däremot så har det ändå blivit ett par segrar. Vad är det som gör att det kanske har funkat lite bättre rent vinstmässigt på bortaplan? Bra fråga. Det är som du säger, vi har tagit några bra vinster där med bra spel, framförallt bra försvarsspel och ett bra omställningsspel som har lett till de vinsterna. Så att, det är kanske en kombination på hemmaplan på Ullevi, så många lag som kommer till Ullevi backar hem och gör det ganska trångt och svårt för oss. Och vi har inte varit tillräckligt skickliga och nysta upp det, men på bortaplan så vill ju de lagen oftast bjuda sin publik och så på lite offensiva fotboll, så det gynnar oss med våra omställningsskickliga spelare där fram. Så att, det kanske är en sån kombination.